Okej, okay, pappa måste vara här någonstans. Du kollar den sidan, så kollar jag denna. Förlåt! Förlåt! Det var... Jag vill inte prata om det. Pappa! Hej pappa, kom nu! Vi har dig! Ingen fara, nu är du säkerhet. Så där ja, nu snackar vi. Fort göm dig! Vänta lite, varför gömmer jag mig? Jag ser ju ut som en doktor. Ja, men inte jag! Du, jag vet. Jag ser inte en sån där barndoktor som på TV. Det går ingen på. Vet du vad? Det är precis som den negativitet som kommer att göra att jag aldrig kommer börja plugga till läkare. Säker på att det inte är set i biologin? Du är ju iskall. Okej. Kom nu pappa, så går vi. Kom hit. Sådär ja. Vad tror du du sysslar med? Andra hållet, andra hållet! Nej, det är alldeles för trångt. Kan någon stoppa dem? Hoppa på! Sluta skrika nu. Jaså? För det känns som att jag borde fortsätta skrika. Pappa! Men du är okej! Klart jag är okej. Jag var så rädd. Nej, älskling, de tog bara ett prov. Jag mår bra. Herr Andersson, där är du ju. Vi har letat överallt efter dig. Hur kunde vi förlora honom? Jaha. Förlora honom? Ja, det var alltså han. Raven, vad håller du på med? Där är hon! En dag. Du har varit där en dag och du har redan skickat säkerhetsvakterna på oss. Typiskt Raven! Jag vet